Ja, hejsan, här är AP Fishing Teams första fiske för sommaren. Inte direkt första, men officiella som på YouTube då. Så vi tänkte fiska efter lite sarv och mört här i den här väldigt fina sjön. Och vi kör med, fall jag kör med ett Trout Mania spö. Ja, ser här ungefär 3 meter långt med en Okuma Safina Noir rulle här med flät lina då. Här kör vi enkelt kastmete och så kör vi med majs. Ska presentera oss här. Här har vi Henrik där, försöker fiska, fixa lite trassel. Så har vi Jonas där, fiskar med spinnare. Så har vi mig här, Alfred, som ska testa lite meta nu då. Så får vi se hur det går. Ja, nu ska jag försöka lägga första kastet här. Se om det hugger någonting. Ursäkta allt rörligt, men det är ganska svårt när man har en mobil i handen. Får se om det får någonting. Här var på den där. Vi kör halv långt ut. 10-15 meter bara. Inte så djupt ändå. Tror jag att majsen har tagit slut här. Återkommer när majsen är ny. Nu kommer andra kastet här. Försöker få en bild på flötet. Ser jag där är lite vak. Vi får se om ni får någonting. Ja, vi har... släppte. Nu är det på en liten här. Förlåt om kameran är så dålig. Men... så blir det när man har... Den här är lite större alltså. Nej, den släppte. Den får lite större alltså. Tog inte majsen i alla fall. Den kändes inte stor först. Sen så när den kom in lite längre in. Ursäkta det här. Nå jävlar. Så var den kändisen alltså. Så det där blev ganska bra där. Jag vet inte om det ser flöten, men... svårt med en sån här dålig kamera. Tror du var på den där? Det är svårt att ha en reaktionstid när man håller i en mobil samtidigt. Fan, det där var fisk.
icke om det kommer nappa här, men... Vi rör in det här. Ja. Ska se om vi får någonting här. Det är så bra view på spöet här. Ser inte bra. Ser det ljus ute. Det är bra med de här Troutmania-spön att de är lätta i toppen, så det känns väldigt mycket bättre när man får fisk. Ah, fan, det är på en liten här. Och en liten sarv. Det är bra som view, men liten sarv. Förlåt här, jag vänder bort kameran för att ta kroken läppen på den. Här är sarmen, jag går tillbaka med dig. Det blir väldigt stora stim här på morgonen. Massa mygg i så fall. Ja, vi har bytt ställe här. Vi ska avsluta morgonen här. Vi ska försöka... Se om jag kan få någon liten marv, sarv och mört hybrider här. Med på kroppsformen och fjällen, ögonen som en sarv, men de är blanka och rödskärtade som mörtar. Här kommer jag för den här stenen här. Här nere ser vi en marv. Ni såg den där. Nu ska vi se här. Slut på majs. Henrik. Kan du sätta på en majsbit här? Very, very steep hill over here. Vi kör liksom bara med vanlig söt majs. Som man vet så är det ju asbra mot, eller om man för hashtag not carp but carpfiske. Mört och sånt är en carpfisk. Men... Ja, nu blir det bumper ride här. Vi kommer inte se när jag kastar. Och kanske... Dumma mig. Bygeln jävel var inte öppen. Så. Här. Nu fixar man till. Saker på rullen.
Så. Och så filmar man här. Ja, nu har jag... Fan, jag släppte. Och en liten så här på. Jag tar på den här igen. Ja, det här är mini-minis. Ja. Sista för dagen i alla fall. Och... Nu var jag vak. Ja, vi ska i alla fall avsluta det här fisket med att bara få ut den här kroken. Ja. Så vi säger hej då från AP Fishing Team. Säg hej då, Henrik. Ja. Och ses på nästa fiskaventyr.